Dette er vårt lille bidrag til Nordbrinken. Ni kommer få se det. Ja. Alldeles straks. Ok? Ja, ja. Så her er vi nå i et litet hus. Hei, Viktor. Presenterer hei. Hei. Chris, sier noen ting? God dag. Og det her er David, han høres ikke så bra, men han høres deg i bakgrunnen. Si hei, David. Hei. Ja, det er bra. Ja, hva har vi nå å presentere? Hvem vil gå først og lede vägen upp för den röda mattan? David, Chris, jag och Marcus. Så. Okej. Hej, redo. Var snäll och låt Mr. Piggy vara. Det var ganska fint, va? Ja. Och här är det nu. Och nu kan alla se vad det är. Det är ett triradspel. Och vi ska snart visa hur det funkar. David, ställ dig där någonstans. På den röda mattan. Först ska jag och Chris köra match. Sen kommer David och Victor köra match. Tryck på startknappen, Victor. Startknapp, ready! Så, där är turindikeraren. Den indikerar att det är min tur. Då sätter jag där. Då går den över till Chris tur. Chris. Ja, och jag sätter där. Oj då, Chris! Oj då! Nej. Yay! För er som inte hör den där vackra fanfaren så är det i alla fall en fanfar där bakom i Noteblocks gjord av vår kära musiker, Redstone och allt i allo, Chris. Yay! Reset, knapp. Ja. Och då släpps alltså Chris ut. Och allting. Det är X1 där uppe också, men det har han inte visat. Det får ni se. Nej. Så. Strax tillbaka med duell 2. Där är vi tillbaks med duell nummer 2. Där möter Victor. Den kära David. Och vi trycker på startknappen. Då genererar random vem som börjar. Yay! Boom! Victor sätter i mitten. David sätter upp i hörnet. Boom! Och där springer Chris runt och ser konstigt ut. Boom. Oh. Oj då, Victor. Och då, oj då. Vad var typ? Det är jag. Och sen så. Oh, one. Och där kommer en diamant som jag lånar lite av. Ja. Hej David, har du kul där inne? Ja. Ja, det är bra. Så. Vi övergår till bakom kulisserna. Så, bakom kulisserna. Här har vi vår första del. Som gör det största jobbet någonsin. Av alla som jobbar här på triradspelet. Kan du berätta vad den gör, Chris? Det är Mr. Piggy och han styr random generatorn. De bestämmer vem som får börja. Ja, mycket bra sagt.
kunde inte sagt det bättre själv. Så när man trycker på den här knappen här inne, då öppnas den. Och Mr. Piggy får ett val och kan välja vem som börjar. Oj. Nu har vi inte resetat där, men det är skitsamma. Och så har vi en enkel, ja enkel, men 4x4 piston där. En tavla här som visar vem som vann. Och här kommer vi till kopplingarna. Och vet du det? Chris fantastiska musik. Lyssna på detta. Jag vet inte om ni hörde så bra, men vi höjer ljudet lite. Det här spelas upp varje gång någon har vunnit. Så. Här nere. Var är du, Chris? Här. Jag ser inte dig. Ja, där. Under här sitter kontrollpanelen. Som är kopplad till separata ledningar. Som leder in till varsin RS Knowledge. Också ett nummer här på sidan för att det ska vara lättare att koppla. Signalerna går direkt till tavlan där, kopplat till rätt nummer. Och sen här uppe har vi turindikeraren, alltså den som gör så att det byter tur. När man trycker på en knapp här, då skickas en signal här och byter ut turen. Här är själva grejen som visar vem som har vunnit. Så när det är tre faktorer som är ihopkopplade, som är släckta, då har någon vunnit. Här på baksidan har vi tavlan som är kopplad till separata pistons, ganska färgglatt här bakom. Vad säger du? Ja. Ganska fint, eller hur? Ja. Och sen är det likadant på andra sidan. Det är korta drag kan man säga. Sen har vi också kopplat massa ledningar under för att få det här så att man inte kan kunna trycka på samma ledningar och så vidare. Nu blir det jävligt tyst, men det är skitsamma. Ja. Så det är samma sak här på den sidan. Och det här, här sitter dispensen. Som kastar ut guld. Och på andra sidan sitter den med diamond. Det var väl allting i korta drag kan man säga. Ja. Så finns det lite kul grejer inuti dem där också. Ja, den här mappen kommer så småningom gå ladda ner. Men det är efter att tävlingen är slut. Eller hur? Varför då? För att då kan ingen kopiera. Nej, men det är skitsamma. Vi lägger ut download link så fort tävlingen är slut. Mm. För att det är mycket roligare. Och det var väl allting. Ja. Det gick jävligt fort där med genomgången, men det är skitsamma. Mm. Det är bra. Aj. Ah! Chris! Vadå? Jag kastar snöboll på det. Kommer aldrig få veta hur du gick i duellen mellan Victor och Chris. Spännande, spännande.